takes a fool to remain sane. It takes a fool to remain sane. It takes a fool to remain sane. You want to sing? Every morning I see. Getting up to bust the picture now. Hoe zit je er? Om naar jou gaan dan. Ja, vind. Ik hoor många röster liksom. Det var som varenda människa på den där scenen. Där som stod där bredvid dig var liksom själva liksom i sin röst liksom i musiken typ. Förstår du vad jag menar? Ja, absolut. Och sen så sjöng liksom också du typ så här, liksom, eller liksom högst. Och så hörde jag liksom typ att du sjöng från hjärtat ändå liksom. Trivs du här? Trivs du här? Ja. Skönt. Lille! Lille! Ville! Han ligger väl och strular med någon. Skiter i det. Vad strul? Har han gått iväg nu? Han gick inte iväg med flyss. Fan vad tyst. De gick ju ett helt gäng. Ville! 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 Sluta, du får inte. Ville! Ville! Shh.